Montelo på åtta startande ekipage. Vi har en distans som är 2140 meter. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i lopp nummer tre, ett Montelopp. Ganska så jämn inledning. Där öppnar nummer fyra, Pontio Pilata Face. Bra, lika så nummer fem, Walter LPC, som är snabb ut och är väl på väg att överta ledningen. För Jonathan Carré som fortsatt och är i andra spår invändigt, fyra, Pontio Pilata Face. Strax på väg ur svängen. Sedan har vi nummer tre, Penalty Färg. Rygg på ledande fyra, Pontio Pilata Face, som fortsatt försvara ledningen. Där invändigt sen nummer ett, Bands Ulrika. Upp här till halvvarvspassering. Vi kommer dit där. Då stannar klockan på 1.13 lite drygt. Ner och vilar då 5 Walter LPC. Där bakom sedan finns 6 Carlsberg framme som trea. Sedan är det 2 Noble Face som fjärde. Som femte nu nummer ett, Bands Ulrika. Bakom Bernt Ulrika, 7 The Patriot. Sedan har vi sist nere i kön, 8 Ted Pole. På väg upp här till passeringen för 1000 meter. Då börjar Ted Pole att röra på sig. Får ut det framför sig. Nummer 7 The Patriot. Vi har varvat på en 14,6. Strax bara varvet kvar för 4 Pontio Pilata Face. Stephanie G. Werde sitter upp där. Jonathan Carré bakom med 5 Walter LPC. Börjar röra på sig från sista position. Gör nummer 8 Ted Pole som drar tåget i tredje. Kommer snabbt fram som tredje, fjärde någonting. Rygg på ledaren. 6 Carlsberg. Sedan är det invändigt läge för ett Bands Ulrika en bit ner. Ute på den sista bortre långsidan fortsatt så leder 4 Pontio Pilata Face. Med utvändiga 5 Walter LPC som är i andra spår. Strax bara halvvarvet kvar till mål. Där bakom sen 6 Carlsberg. Walter LPC är på väg att trycka sig till täten. Fram som fjärde nummer 2 Noble Face, fram som femte nummer 1 Bands Ulrika på väg ur den sista svängen. Så är det fortsatt ledning för Walter LPC. 8 Ted Pole provar att komma närmare i andra spår. På väg in mot upploppet 5 Walter LPC. 8 Ted Pole längre ut provar också Carlsberg. Men det är nummer 8 Ted Pole som är på väg upp på utsidan om invändiga 5 Walter LPC provar att komma närmare den sista biten. Men greppet det har. Nummer 5 Walter LPC för Jonathan Carré.